Blandad rapport från H&M och Boliden vinstvarnar efter stoppet i Garpenberg. Och Asmodee gör förvärv. God morgon och välkommen till Börsfrukost. Ja, det är torsdag den 26 mars och med mig i studion så har jag Martin Blomgren, analytiker här på EFN. Välkommen. Tack så mycket. Det är flera bolagsnyheter idag. Först kan vi konstatera att glädjeyran som har varit här de senaste dagarna förbytts nu mot ny oro. Vad kan man säga om marknaden tror du idag? Ja, men det har ju varit faktiskt 3 dagar i följd som Stockholmsbörsen har stigit. Inte mycket, men det tyder väl ändå på att man börjar se, eller hoppas i alla fall, på någon slags slut på kriget. Sen kommer säkert konflikten pågå länge, men att den mest akuta fasen kanske är på väg över. Men idag kommer det nog gå ner igen. Och sen har vi fått H&M's rapport. Lite handfastare där. Man kan säga lite mer kanske förutsägbart istället för att prata marknad. God kostnadskontroll, som sagt. Det var något bättre varulagersproduktivitet. Det här har ju stärkt H&M's lönsamhet och de har ju kommit på fötter lite grann, men försäljningen såg lite grann ut åt det svagare hållet. Ja, men så är det. Det som har hänt är ju att man har sett att de kan förbättra lönsamheten. Nu väntar man på att tillväxten ska komma och det gör den tyvärr inte här då, utan kvartalet var minus 1%, ungefär som väntat, kanske lite sämre. Och sen släpper de då en siffra för mars, första månaden i det nya kvartalet, och den är plus 1%, vilket var lite lägre än de flesta hade hoppats på, tror jag. Så att omsättningen tar inte riktigt fart, och de nämner också då att i det här kvartalet så kommer realisationerna förmodligen vara lite högre än samma kvartal förra året. Så att det som är framåtblickande är inte heller jättepositivt, även om det inte är några stora avvikelser så är det dragning åt det negativa hållet. Vad säger man om konsumenten här i vd-ordet? Ja, men de säger återhållsam konsumtion. Det är inte riktigt det man vill höra, men det är klart, det här kriget, oljepriserna upp, kanske att man börjar oroa för lite räntehöjningar gör väl att konsumenten blir lite försiktig. Samtidigt som vi har sett att andra bolag presenterar faktiskt lite bättre siffror tidigare, så att man undrar ju lite om det är tappade marknadsandelar eller inte. Vi ser ju här på grafen kursreaktionerna på H&M's rapport och de bröt ju en ganska bra trend senast här, men vad tror du om dagens reaktion? Ja, men den kommer nog att vara negativ, det tycker jag den borde vara, för att aktien har gått ganska starkt under hösten. Och som vi säger, det har varit väldigt stora slag både i resultat jämfört med analytikernas prognoser och hur marknaden har reagerat. Ungefär 7% har rört sig i snitt de senaste 3 åren i den här statistiken på. Så att jag tror inte det blir så mycket ner kanske, men neråt ett par procent ska vi nog räkna med. Det kommer även bli ner förmodligen för Boliden som det ser ut idag i orderboken, ser ut att ligga runt nästan 15% ner just nu i ögonblicket. Resultatet tyngs ju då i Q1 här med 400 miljoner kronor på grund av det här stoppet i Garpenberg. Det här var väl ändå ganska väntat, eller? Ja, det var det. De har ju flaggat för att det har hänt grejer och att de har stoppat produktionen, men den siffran de är nu är ju för kvartalet. Det de säger är ju också att produktionen kommer att stå delvis stilla under hela året, så att det här får man ju tolka som en vinstvarning för hela året och det är det största anläggning, så att det är klart att det kommer att slå hårt och det blir alltid en oro. Kommer det vara ännu mer än vad man vet redan idag, så att det höjer ju risknivån ganska mycket. Vi har ju även med oss Patrik Höjset på länk som precis har pratat med vd Mikael Staffas. Patrik, vad säger han? Jag tror hans ordagranna citat var att det var ett helvete att det skedde i Garpenberg, med tanke på att det är den mest lönsamma gruvan. Samtidigt så var han noga med att påpeka att det ju inte påverkar liksom den långsiktigt så påverkar inte Garpenberg. Det finns ju jättemycket malm där i backen, så att det är ju ett stort hinder för dem här kortsiktigt, men långsiktigt kommer den där gruvan att leverera pengar. Tack snälla för det. Och vi står ganska snart inför öppning här, så att vi får se lite vart det landar. Kan bli så att det blir fördröjt kol. Har du någon reflektion? Ja, men alltså det är ju lite vad det är för Boliden då. Det är ju seismisk aktivitet. Det är klart att de måste sätta säkerheten först. Att man chansar inte att köra igång någon produktion här och skicka ner en massa människor innan man har säkrat upp allt med, de nämnde väl ventilation och de nämnde liksom hur schakten har påverkat. Så att här får de ju ta det säkra för det osäkra och då får det väl ta tid. Och som Patrik är inne på här, att är man riktigt långsiktig så är det klart att Malmen ligger kvar där den ligger. Den ska plockas upp någon gång, men på kort sikt kommer det att påverka resultatet ganska mycket. Så att de som är
kort till medellång sikt, de kommer backa tillbaka idag. Jag ser att den är fördröjd kol på den, så att det startar väl om ett par minuter här. Vad gäller H&M så är den faktiskt ner 3,5% i öppning. Ja. Lite grann Ganska rimligt tycker jag. Det är inget som ändrade långsiktiga caset så där i H&M, för det var inga superstora avvikelser. Men var man orolig för tillväxten innan så blir man inte lättare av rapporten och då är det rimligt att det går ner lite. Samtidigt vet vi som alltid att det kommer en stor person in och köper efter rapporten. Ja, det gör ju det. Det finns liksom ett lite kudd under den här aktien efter rapporten ofta. Så. Man kan ju diskutera lite grann hans ägande, för Persson äger ju rätt mycket i bolaget och jag tror att det ligger någonting kring att de inte behöver köpa ut. De har ingen budplikt. Nej, på grund av att de är noterade så pass länge. Precis, och han ligger ju och köper efter varje par. Så drar man ut den här linjen så ser man att det är inte, och de använder både utdelningar och återköp då, så är det inte så himla många år bort innan de skulle kunna vara uppe då på 90% och behöva köpa ut hela. Så att, den frågan ligger och vilar i bakgrunden. Jag ser en annan aktie som rasar ganska duktigt är 13% ner i Handelsbanken och det är ju 11% av detta i utdelning. Så att, men den är något svagare än börsen i stort. Börsen är ner 1%. Då. Ja, men Ratos kan man nämna som lämnar utdelning tappar en del då på att den avskiljs idag. Just det. Och sen ser vi Boliden, som sagt fortfarande inget avslut, men orderboken visar minus nästan 15%. H&M eskalerar ytterligare, marknaden inte jätteglad. Evolution Gaming ner 1,75. Där sänker Goldman Sachs rekommendationen till sälj. Sen har vi även Hexagon som kommer att ha kapitalmarknadsdag lite senare i eftermiddag, 2:00 börjar den i New York. Och det handlar då... Asmodee som har gjort ett förvärv idag, så är vi upp lite grann på det. Ja, exakt. Asmodee gjorde ett förvärv. Vi har pratat med Thomas Kögler i morse och jag frågar även om förvärvet då utav det här ATM Gaming, om det är så att man riktar in sig på en lite mer priskänslig konsument. Så här svarade han. It's exactly a bullseye, I would say, as ATM Gaming has products that are priced in that price range, that are placed, in that price range, and also because of the complementarity of their portfolio with ours. We had said in the past that we would like to strengthen our publishing capabilities, and especially in social games, and ATM is the perfect fit for that. Ja, vad säger du Martin om prislappen också som man betalar för det här, 180 miljoner euro? Ja, jag kan inte den här bolaget eller branschen i detalj, men tittar man bara rakt av på priset så ser det ganska dyrt ut om man tittar på deras sales då, mycket om multipeln på försäljningen. Men det verkar ju vara ett brutalt lönsamt bolag, så tittar man på vinstmultipeln så ser det inte alls lika farligt ut. Sen är det lite tilläggsköpeskillningar så där som kan komma till, så att lite svårt att bena ut på rak arm vad det innebär, men det verkar vara ett väldigt bra bolag. Intressant att höra. Jag ser Boliden, vi har fått våra avslut. Den var 15% ner, nu är den 13% ner. 510 spänn ungefär. Vi får se vart det barkar för dagen. Jag vet att SB1, de kommenterade med 3-5% tror jag ner. Så att det känns som en rejäl antingen överreaktion eller... Ja, men det är nog den här kampen mellan långsiktiga och kortsiktiga. Ja. Om man vill sitta kvar och vänta ut det här, eller om man tänker att man kan lika bra dra, så kommer man tillbaka när man ser att det löser sig. Ja, vi får se som sagt om det löser sig i det här. Sen vet jag ju att i nästa nummer av Finansmagasinet så kommer du har skrivit en analys på Elekta. Precis. Vad finns att säga om Elekta här? Jag tycker det är ett spännande läge i det här bolaget som har haft ganska mycket problem. Här ser vi hur det ser ut om man öppnar vår papperstidning idag, som kommer ut idag. De har haft ganska mycket problem. Det är ett medicinteknikbolag inom strålbehandling för cancer. Tappat marknadsandelar till största rivalen Varian, och så bytte man vd förra året. Jakob Just Bomholt, med reservation för uttalet, som har, får man säga, rivstartat. Har gjort ett stort eget insynsköp, har förändrat organisationen, mer decentraliserat, tagit ner kostnader. Och så har de då precis fått godkännande för den nya maskinen Evo, som den heter, i USA. Den har varit godkänd på andra marknader tidigare. Men om de lyckas med det han vill göra, ta tillbaka marknadsandelar, dra ner kostnaderna, bli lite mer snabbfotade, så ser värderingen väldigt, väldigt billig ut. De har kapitalmarknadsdag i juni, det ska komma nya finansiella mål, så den blir väldigt, väldigt viktig. De hade ju en Investors Day här, Strategic Update tror jag. Precis, så då har de lagt fram lite vilka must win battles, tror jag de kallar det, vilka strider de måste vinna.
Men det är många som är skeptiska till att de lyckas, kan man säga. Så det är en ganska försiktig bild bland analytiker. Ja, men historiskt har de haft svårt. Så de har ju svårt att de har bränt sig på den här aktien. Exakt. De är en uppköpskandidat, ständig uppköpskandidat. Det har pratats om det länge i alla fall, absolut. Som länge har inte hänt, men jag tycker inte man ska bygga sitt case på det, utan det är snart att de lyckas vända operativt här och få fart på marknadsandelarna i USA igen. Då tycker jag den ser väldigt billig ut. Så det är ett spännande läge, som alltid en hel del risk inblandat, men jag tror att vågar man blicka ett år fram så är man ju på plus på den här aktien. Och det är främst USA som är det som är drivaren i det hela. Det är ju det, eftersom det är där de har tappat andelar, och det där Varian har varit lite starkare. Och Varian blev ju uppköpta för ett antal år sedan av Siemens. Så att, hur ser det ut på övriga marknader då? Ja, men Kina är de ju jättestarka i. Där är det väl många mindre spelare som konkurrerar. Men de vill ju till att där behöver de kanske inte ta så mycket marknadsandelar. Hålla andelarna där, ta USA. Lyckas de med det så ser det ganska bra ut. Mm. Vi avslutar med att titta till börsen lite grann här igen, och vi ser då Boliden tyvärr 15% ner, så att den fortsätter ner under 500 just nu, står 498. Handelsbanken fortfarande ner 13%. Novo Nordisk kommer ju också komma med stämma, den är ner 2,5%, där börjar stämman 2:00. Och då är det gamla vdn Lars Reiven Sørensen som tillträder som styrelseordförande då, om allting klubbas igenom. På tal om kursförlorare. Ja, men exakt, verkligen. Asmodee står sig som sagt uppåt. Börsen fortfarande ner lite drygt 1%. Elekta står sig faktiskt på plus, trots att de tappade något igår. Ja, det är folk som har läst en analys idag kanske. Ja, exakt. Sen vet jag inte riktigt, men Storytel också en vinnare ser det ut som. Och där har tydligen Embracers grundare Lars Wingefors gått in i styrelsen och även kommit in som ägare. Har du någon kommentar eller reflektion och tanke på det? Nej, den passar på. Ja, i Storytel, Wingefors. Spännande tycker jag. Tack Martin, och tack även till dig som tittat. Och Börsfrukost, vi är tillbaka imorgon 8:55 precis som vanligt. Och missa inte Börslunch även klockan 11:15. Tack så mycket. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.